kväll YouTube. Det här är Kalla med huvud igen med nästa avsnitt av Let's Play Super Mario Brothers 3. Och jag vet vad det här är. Det här är en jaga stjärnanivå som man kan hoppa över om man känner för det. Men det känner inte jag för. Man använder p-vingen där och så flyger man upp och får ett extra liv. Då börjar stjärnjakten nu då. Vi ska skynda oss jättefort, vi har så bråttom. Vi måste hinna hit till nästa block innan stjärnan tar slut. Och vi kommer hinna tralla av, vad bra jag är, haha. Okej. Jag kommer att bli liten när du känner på mig. Ja, visste jag nästan. Okej, nu hinner vi enkelt med till slutet av nivån. Den tar slut här. Yay, vi klarade det. Jag har nästan klarat den här. Jag tror kanske en gång. Nej, jag ska ha den där stjärnan. Jag har klarat den kanske en gång eller någonting utan att... Stjärna. Nej, svan. Fluga! Blomma! Fluga! Fick jag något hårstrå i munnen också, vart kom det ifrån? Det där blir fel. Jag pratade inte om att jag fick hårstrå i munnen, jag tror jag fick bort det. Ja, ja. Precis direkt i min rösan innan jag pratade om det förra klippet. Det var gott. Det var, här skulle jag ha använt en blomma känner jag på mig. För där var det väldigt mycket eldspottande mot gäng. Ja, jag tar det. Det var tanken jag ville ta livet av mig för att kunna använda blomman. Så är det. Det är så jag säger det. Nu tuggar jag på en plastbit också. Förlåt. En plastbit från en sån här Coca-Cola-flaska typ. Nej. Jag kände inte för att dö nu. Nu kommer jag bara springa för jag orkar inte vara kvar där. Sådär. Nu ska jag upp. Ska inte du också komma upp där du är lite rörd om? Kanske inte fanns någon i det rörd. Uppenbarligen inte. Oh, stjärna. Den lär jag behöva om jag känner spelet rätt. Det brukar... Oftast inte i vårt stjärna om man inte verkligen behöver dem. Jag känner på mig att det kanske finns någonting här. Därför är det så väl bevakat. Ska vi se här. Ja, jag hade rätt. Och jag tror det är en tvätt... Nej, det var en hammardräkt. Det klagar jag inte är det minsta lilla snutten då. Och jag glömde kolla på vad klockan var när jag började spela in igen som vanligt. Eller jag har en sån här timer som jag... Men jag glömmer att trycka på stopp. Så att nu har den stått på i 2,5 timmar. Bort med det eldspottande, ondskefulla hamburgare. Åh, stjärnan med svamp. Svamp. Okej, bra. Svamphus, tralla. Det vill jag ha, haha. Jag kör på mitten och jag tror att det finns tvättbjörn, groda, hammare här inne. Eller hammare, ja, jag fick grodan. Men det är bra, för jag vill ju försöka klara fortet med antagligen grodräkten eller tvättbjörnsträkten. Så det är bra om jag har lite reserv. Jaha, det är den här. Det är en labyrint. Som Nintendos guide sa att den var annorlunda. Jag är beredd att hålla med, för den här är riktigt krånglig första gången att man spelar spelet. Jag följde ju guiden så som jag går, men jag hittade inte ändå. För att det är så rörigt här alltså. Ja, det är riktigt smart gjort det här alltså. Jag gillar det. Så att det kan hända att jag faktiskt går fel också, men jag tror att jag vet hur jag ska gå ganska okej i alla fall. Jag vill inte slösa bort min hammardräkt heller, så jag får inte liksom slarva. Precis. Ni skrattar också. Jag visste det. Jag visste det. Nu smälter mitt isblock. Min. Vad tänkte jag på? Det var någonting jag tänkte säga. Som jag glömde bort. Min. Jag kan väl ta den där. Jag måste ju få lite mer liv att spendera. Där har vi röret. Bra. Då hade jag rätt. Klia på ryggen också. Klia överallt då. Men, inte blomma. Jag tror att det är ett riktigt...
riktigt, riktigt svårt fort här nu med massor med ondskefullhet, ondskhet, jajamän. Men här kommer vi ha sån kopiös användning av. Jag säger kopiös så mycket, jag förstår inte varför. Det är från, är det någon som har sett klippet med Göran Persson berättar om Helmut Kohl som äter smör? Det är där jag har fått det ifrån. Därför jag säger det så, jag tycker det klippet är så roligt. För då sätter han sig ner och så börjar han på att äta smör. Han äter kopiöst med smör. Han tar fram en skett, 10 klickar 10 styck som han snabbt konsumerar. Sen tar han fram en till. Även den går åt. Sen kan han gå ner i varv. Och du ska väl hoppa ner din lilla dumming. Men ägd. Men boom, boom. Kan du bomma bort dig? Tralalalalala. Tack. Oj. Tack. Jaha. Jag riskerar inte någonting här nu ska jag säga. För att ja, den här hammardräkten är ju alltså guld värd här. Tänk vad krångligt det är. Utan hammardräkten. Den här förstör i hela spelet. Det är ingenting som är svårt längre med den här. Det är så kul. Det är ingenting dumt med att det gör det lätt, utan det är bara underbart. Idiot. Jag hade nästan klarat den här nivån liksom, så jag kör den till hammardräkt. Jag har inget direkt superbehov utav dem, så jag håller på att springa rakt ner i lavan. Hammare. Hammare, hammare. Hammare, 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 hammare. Hammare, hammare, hammare. Tack. Jag är så mätt för övrigt. Ni som inte visste det. Min lasagne har förstört min hunger i flera dagar eller något. Så mycket bechamel och ost och grejer där, så att det har direkt till ett kompani. Men det sprider mig inte, för att det var gott. Jag älskar lasagne. Det var en period i mitt liv som jag säkert gjorde lasagne 2 gånger i månaden, för att det är så gott. Jag skulle säkert kunna göra det nu med, men det tar så lång tid att göra det bara. Det är som problemet. Så man är liksom hungrig, så vill man ju inte vänta till klockan 10 för att äta när man börjar laga maten. Jag pratar om mat väldigt mycket idag, känner jag. Jag vet inte varför. Hoppas att det är okej. Men är det inte okej så är det för sent nu i alla fall. Så vad ska ni göra åt det? Nu är jag snart tillbaka eller dog eller vad? Jag ska inte dö, men nu har jag tänkt mig. Dö. Nej. Låt bli då. Jag vill inte dö igen. Här var jag dog. Någonstans här. Bort. Men kan du ta och försvinna det? Men sluta! Tack. Jag tror inte jag vill hoppa på den där. Om jag känner det spelet rätt. Ja, inte en till. Bort. Ah, jäklar. Vad ska ni göra åt mig nu? Hur ska ni stoppa mig för att slakta bombon här inne? Jaha, ja. Kan jag? Nej. Förvänta, sen kommer det. Nej, vänta, ni, just det. Är man nu över den så åker den ju. Nej. Kan inte jag dö? Jo, det kunde jag. Det hade jag glömt bort. Okej, nu gäller det att bara springa här som en idiot. Ducka. Nej, inte ducka för sent. Jag väntar lite. Vadå, slut på tid? Jag har precis börjat. Kom igen. Men kan du ta och försvinna, eller ditt dumma block? Tack. Måste jag springa undan här? Ducka, spring! Ja. Är det slut nu, snälla? Ja, bom bom, hej. Aha. Uff. Det blir lite stressigt här på slutet. Jag vet inte hur mycket tid jag har kvar, men jag tror det är
Den här är kort alltså. Jag provar. Jag hatar såna här muncher som varierar i öppenhet. Nej, jag försvann den hammarriten. Hade jag väl haft mer utav. Men nej då. Det här kommer ju gå bra, eller hur? Jag ser hur ni skrattar där hemma. Wow. Ja, vad säger ni nu då? Vad säger ni nu då? Jag klarade det. Jag klarade det. Yeah. Yeah. Oh yeah. Men det här är bra, för nu har jag ett helt klipp på mig så jag kan klara fortet med en direkt. Bra! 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 Tack så mycket för att ni tittade YouTube. Det här var Kalabue med nästa avsnitt av Let's Play Super Mario Brothers 3 på svenska.